Folket, Joel här. Välkomna till denna video då jag ska baka pizza. Har vi en pizzadeg? Ja. Okej. Ska jag spruta den här tomatpuré på. Det är gott. Det blir en sån här fyrkantig pizza. Jag kan säga att det blir en fyrkantig Hawaii-pizza. Lite riven ost. Bra. Man gör ända ut i kanten också.
Jo, ska vi hälla lite ljus där, för det smälter ju under. Så här ser vi, vi ska välja den ljus. Så har jag skinka som jag har hackat här. Hackar skinka. Jag gör på lite skinka så.
Och det smälter ju också i ugnen sen. Min pizza ut. En Hawaii-pizza. Med skinka och riven ost. Ja, så ser det ut. Ja, ska vi lägga den på gallret här då? Mm. Så ser det ut. Ja, ser det gott ut. Ja. Ja, vad säger ni om mästerverket? Ja, ska jag lägga den på gallret och in igen. Nu ska jag sätta in min jättegoda pizza här i ugnen här. Ja, där den ska gräddas. Ja, ska den gräddas här. Mm. Ska vi se. Vad fint det gräddas. Ja. Säger ni? Mm. Sen ser det ut när det gräddas nu. Det är som en Hawaii-pizza, ungefär.
Ja, så det är en Hawaii-pizza ungefär. Vad sägs? Visst ser den god ut. Ja, den är ostenbörjar smälta. Och vi ser ju det. Smälta på henne. Titta. Så ser det ut. Titta. Ser du vad det bubblar? Oj. Ja, vi får nästan ta ut den nu. Ja, vi tar ut den nu. Spännande, va? Det här blir spännande. Ja, ni ser väl? Så ser det ut. Ja, nu är det dags att ta ut pizzan här nu då. Så, tar vi ut den. Ja. Så. Ja, ska vi få se min goda pizza här. Ja. Vad säger ni? Visst ser den god ut? Ja, titta här alltså. Vad sägs? Min egna hemmabakare. Hawaii-pizza. Så ser det ut. Ja. Så det ska bli jättegott nu. Vi får det så bra. Hejdå!